Yeah, this one's fine.
Thank you.
Let's go.
Nice, Eric. Hi, Eric. Good job, Eric. Watch your shoulder up. Hug your Hug your
Oh,
3x20 hörde jag. I'm up here in the sunshine, dear. It's better up here. Yeah, wind coming. Let's get it.
Det är
Det sitter de i
comeback. Oscar. Framåt!
tackle. Är det ben menar du? Ja, det är ben.
28. Gör mål. Nej, det handlar om att... Alltså det är så här, du har sett att du har liksom en linje. Alltså du har liksom en linje där borta. Och det är där så... Och det är där så... Om man ska lägga sig in ska man lägga sig in med bollen och då får man poäng. Men Eriksson! Precis, och sen ska man lägga sig in. Men Eriksson! Ja! Kom igen, Eriksson! Kom igen, Eriksson! Kom igen nu! Man får bara passa. Ja, precis. Det är det. Det räcker att man kommer ut i linjen. Man ska skjuta över dem där också. Vad är det för skillnad på det här och amerikansk fotboll? Du, genom att komma på fotboll till exempel att passa framåt. Det är så stort. Jag önskar om vi lera så passar ju henne. Och lägger ut i lera. Det är så.
Nej. Vad är det? Hon kommer ju från ett land eller hon kommer ut från det faktum att hon slipper kommer från Tyrkia. Lite som jag säger. Ja. Vad gör du? Vad gör du? Vad gör du?
Så jag gjorde det faktiskt 450 dagar. Det var inte så här. Man stoppar i vågen. Man kommer bara på en bit. Men man får liksom inte så här. Yeah.
kommer det någon.